Ska vi laga gängpanäng? Vad behöver vi då då? En lime. Ja. En burk kokosmjölk. Ja. Strimlad kyckling. Ja. Ungefär en matsked röd currypasta. Ja. Ungefär en matsked fisksås. Ja. Och en burk bambuskott. Och vad är bra med den här då? Ja. Den är fri från gluten, laktos och mjölkprotein. Och den är väldigt lätt att laga. Ja. Ska vi köra igång? Ja. Då gör vi det. Ska jag ge grejerna till dig då, så här du i dem i stekpannan. Okej? Okay. Så vi börjar med... Ja. Kokosmjölk. Ja. Bra. Hör i den där då. Så, ställ den här då. Så fixar vi mössan så du ser någonting. Och sen här. Ska vi i med currypastan. Kan du använda, använd fingrarna. Så, bra. Vill du ha någonting att röra om med? Så där kan man ju också göra. Fisksås. Så. Nu ska det här koka upp lite. Vill du ha vispen? Ja. Så där. Den ska vi vispa ut. Bra. Och så har vi sörla lite där. Ska vi torka där på sidan? Så, och så aktar du här borta här. Försiktig, det är varmt där. Så. Ska jag ta den? Andra sidan. Så. Börjar det bli dags att ha i kycklingen? Ja. Ja, nu gör vi det. Så. Så rör du om. Sådär, nu ser vi att det börjar bli puttra lite mycket här. Så nu ska pappa vrida ner värmen, för vi vill inte att det här ska stormkoka, för då finns det risk att kokosmjölken skär sig. Så, kan du höja bambuspotten nu, tar vi dem där. Kommer de? Är slut? Får se. Ja, bra. Ställ den här då. Vill jag sticka potten? Så, bra det blir. Ska vi hej... Ska vi ha lite lime? Lite! Ska vi ha lime? Ja. Egentligen ska det ju vara citrongräs, men det är så svårt att få tag i. Eller limeblad. Ja. Så vi kan ta lite lime. Ska vi göra det? Ja. Ska jag skära upp den? Ja. Ja, då fixar jag det. Vänta då. Och då gör man så här. Då håller du den så här. Och så klämmer du på den. Så här. Oh. Så. Och så kan du röra om. Vad har du haft i nu då, Sella? Ja. Har du haft i salt och svartpeppar? Ja. Bra. Ja. Ska vi smaka lite? Nej. Nej. Här. Smaka. Nej. Var det gott? Behövs det mer lime? Ja. Mm-hmm. Ja, men då får vi ta det här då. Kolla! Vänta då. Mer.
där. Ska vi låta det här puttra en 10-15 minuter då kanske?